vad är det du försöker säga? Vi kan inte ta ansvar för Rickard. Vi kan inte ha honom på en tävlingsbana i Köpenhamn på en nordisk mästerskap. Det går inte att ha det på det här. Vänta nu, Rickard. Tystnad! Det är vårt nordiska mästerskap. Det är vår match. Sugi för helvete. Sugi. Sugi. Ja, fan, vi ska ta honom. Nej, Rickard, det här är inte okej. Ingen någonsin i hela världen får kasta guldklot i sin lägenhet. Du har hittat en ny species här. Vad fan är det med dig? Det som hände idag, det är bara bra. Nu är det bara proffsen kvar i klubben. Du och jag.